Sen har även Jacques Werup har skrivit i sina memoarer. Jag vet inte om du har läst det. Den här senaste... Jag har inte riktigt läst det. Jacques Werups memoarer. Det, finns, det är såklart på min läslista. Ja, som kom för några år sedan, Medan jag levde. Där skriver han om hur han träffade Johnny Wode 1967 i Malmö. Och att han hamnar på en fest hemma hos Johnny Wode. Där det är massa alkisar och knarkare. Och så här. Johnny Wode själv sitter endast iklädd kalsonger. Linne, strumpor och skor och håller hov. Jazzklarinettisten Gunnar Siljablo Nilsson är där och är dyngrak, han hade alkoholproblem. Och lite senare på kvällen anländer Jimi Hendrix. För han, det här är då när han är i Malmö och spelar på Club Bongo i maj 1967. Och han vill köpa knark. Och någon på Johnny Bodes fest har knark. Så Jimi Hendrix kommer dit och taxin får vänta i 2 timmar medan han är kvar. På, han tycker den här tjocka farbrorn är jätterolig. Och enligt Jacques Werup då så spelar Johnny Bode den här Negerjo Mutta spricka polka på piano för Jimi Hendrix. Negerjo, Negerjo, finska horor ska du tro, tar emot en stöddig kuk tills den sprutar och blir mjuk. Negerjo, Negerjo, vaselin i fittan kan hop med whisky och med dollar göra underverk minsann. Och Jacques Werup tror att nu får han ju smäll på käften, men Jimi Hendrix fattar ingenting, skrattar bara, tycker han är rolig. Men det där vet man inte heller riktigt, för alltså, det här ska ju vara 1967, och enligt den officiella historieskrivningen i alla fall så skrevs ju de här sångerna året därpå, 1968. Så det är lite oklart, men det är en väldigt bra historia. Ja, precis. Och det slutar med att Jimi Hendrix plockar ner en gammal gitarr som är på väggen och börjar spela med, och sen slår han sönder gitarren och slänger till Johnny några 100 lappar och försvinner ut i natten. Och hade det här varit Forrest Gump, så var det i det ögonblicket Jimi Hendrix kom på att man kan ju avsluta ett gig med att slå sönder en gitarr. Ja, för han demolerar ju sitt motellrum senare samma natt i Malmö då. Ja. Så kanske var det, säkert var det så. Det kanske var Johnny Bode som inspirerade, ja, Hendrix. Absolut.